Välkomna till årets första, men tryffelsvinets 12:e onlineprovning där jag och Louise står i denna, ja, behagligt kan man väl säga, tempererade vinkällare i Bromma. Jag som Anna Rönngren och vid min sida har jag Louise Bergdahl och vi ska prova lite gött idag. Ja, vi ska ägna 30 minuter åt en mycket älskvärd producent som håller till i Mâcon i Bourgogne och han heter Domaine Cordier och förnamn då Christophe Cordier. Mm. En mycket uppskattad producent som vi jobbar med. Vi har två stycken viner med oss. Det är Bourgogne Blanc Vievin från årgång 2018. Och sen har vi också Poifusé Vievin från årgång 2017. Så det ska vi ägna tiden åt. Mm. Väldigt kul. Mm. Anna, det här är ju en producent som är älskad av vinklubben och av oss. Vad har du hunnit skaffa dig för relation till Christophe Cordier? Ja, men den är betydligt längre än min tid här på Tryffelsvinet. När jag jobbade som sommelier så var ju det här en producent som man gärna hade på sin vinlista eftersom, alltså, liten sommelierhemlighet, de är ju väldigt bra prissatta i liksom kontra kvalitet. Så där någonstans började min bana och sen har jag liksom personligen ofta köpt dem från systembolagshyllan när de har släppts. Men det har liksom fått ytterligare nivå sen jag började jobba här, för jag kan säga att jag känner mig lite kär i Christophe. Jag tycker att ju mer man lär sig om honom och hans viner och får prova, desto härligare tycker jag att det är. Du då, Louise? Ja, nej, jag körde ju ner mig i honom när jag var på besök för cirka ett år sedan och fick se hans domän och vinrankerna och hur hans filosofi kring vinmakning, och jag var ju mäkta imponerad. Karn är ju också förtjusande, och det som är spännande med Christophe Cordier det är ju att det är svårt att gissa hans ålder. Mm. Han har liksom så härligt grått skägg men ser liksom superung ut i hyn och sådär. Men det är väldigt svårt att placera vilken ålder han är. Men för mig är han en ung, härlig vinmakare. Så det ska bli kul att få prata om de här vinerna. Mm, och om ni lägger upp någonting på sociala medier får ni jättegärna tagga oss på Tryffelsvinets vinklubb så att ni... Vi får se hur ni har det, helt enkelt. Vi kör, Louise. Det tycker jag. Mm. Om vi utgår lite ifrån Bourgogne då, som är en av vinvärldens mest älskade regioner, så är ju Bourgogne liksom ett långsmalt S, kan man säga. Där i toppen har vi då Côte d'Or, där de mer kända appellationerna Côte de Beaune, Côte de Nuit håller till, som man kallar då den gyllene sluttningen. Det är här de mest exklusiva, dyraste vinerna tillverkas. Och sen i mitten av Bourgogne så har vi ju Côte de Chalonnais. Och sen i allra längst ner i söder, där ligger Mâconnais, som inte har lika stort renommé som just den gyllene sluttningen i norr, och utan det är en lite mera... Doldisregion kanske? Det har liksom inte dragit det där renomméet som de killarna i norr, så att säga, och kvinnorna i norr. Utan den här regionen kan man inte, man producerar helt fantastiska viner, men precis som du sa tidigare så är ju prislappen lite lägre. Jag tror att det hänger ihop med att förr gjorde man väldigt mycket mer kvantitet en kvalitet. Nej, men Mâcon för mig, nummer ett, det är döpt efter, alltså Mâconnais är döpt efter staden och appellationen Mâcon, det är därför de har tagit sitt namn, liksom huvudorten i regionen. Och det skiljer sig, precis som Louise sa, jättemycket från Côte d'Or uppe i norr, där i princip varenda liten plätt är uppodlad med rankor. Mâcon är ett mycket mer böljande, vad ska man säga, jordbrukslandskap. Man ser kossor som betar och det finns andra grödor. Och det är liksom en annan lunk och inte liksom riktigt det här flärdfulla liksom touchen som det är uppe i norr. Utan här är det mer... Lite laid back. Lite mer laid back, men exakt. Jag måste säga lite mer hipster. Så här, ni får se hur Christophe ser ut. Får ni se om man tycker han ser ut som en söderkis eller inte. Men skämt åsido, det är ett område som klimatmässigt också skiljer sig från kompisarna i norr. Det är betydligt varmare. Det regnar betydligt mindre och man har betydligt mindre problem med frost, som ett jätteproblem uppe i Côte d'Or och Chablis, som ju också tillhör Bourgogne, ännu högre upp i norr. Så man får liksom lite andra förutsättningar. Sen tycker jag att Mâcon är superhäftigt just för att det har skett den här skiftningen från kvantitet till kvalitet, bland annat jättemycket tack vare Christophe Cordier och vinmakare i hans generation, så att säga. Men det är också ett ställe där det dyker upp lite nya appellationer. Vierclassé, som jag använde jättemycket när jag jobbade på
på restaurang på vinlistan eftersom det var bra prissatta. Den fanns inte före 1998. Och vi kommer också prata om en superspännande nyhet som har skett på UFC sen när vi provade det vinet. Så det är en region där det verkligen händer saker och en, liksom, en framtidsregion skulle jag säga. Absolut, och det har ju liksom, det händer spännande grejer här och det kommer ju såklart trissa upp den här renomén i hela regionen. Mm. Så verkligen något att hålla ögonen på. Man får handla vinerna nu innan de drar iväg i pris helt enkelt. Exakt. Men du Louise då, du som, jag är svårt avundsjuk men du har ju träffat Kristoff, jag har bara mejlat med honom. Kan inte du berätta lite grann om egendomen? Absolut, Kristoff Cordier har ju då hela 30 hektar i 8 olika kommuner i Mâconnais. Mm. Och det är en familjeegendom som startades av hans pappa, men det är Kristoff Cordier som har liksom drivit upp hela liksom kändisskapet kring Cordier och domän Cordier. Det är han som har liksom byggt upp domänen till det renommé det har idag. Så det är djupt förknippat med Kristoff Cordier då, som har satt de här kvalitetsavtrycken på domänen. Och som sagt, han gör vin i hela Mâconnais, men han håller till i Fussé som är den då absolut kändaste kommunen i Mâconnais. Men han har väl ungefär 45 olika viner som han gör, eller hur? Exakt, han gör väldigt många olika viner. Både i Vircrechet, Saint-Véran, i Mâcon och även i Pouilly-Fussé då, som är den absolut kändaste appellationen i Mâconnais. Och hur är det nu Louise? För det är ju nämligen så, om ni tittar på flaskorna ni har framför er så står det Domaine Cordier Père et Fils på ena och på den andra så står det Kristoff Cordier. Vad betyder det egentligen? Ja, men det betyder ju att allting som kommer från Domaine Cordier, det är ju deras egna ägda vingårdar, så att säga, domänfrukt. Och sen de viner han gör under Kristoff Cordier, det är ju då negosfirma, så att säga, köpta druvor. Och det här har ju absolut ingenting med att göra vad som är bättre eller sämre, utan det här är otroligt vanligt förekommande i Bourgogne. Fördelen med att köpa frukt, det är ju att man inte behöver, så att säga, ligga ut med alla pengar, köpa marken som man oftast kanske inte har råd med, utan man kan ju få otroligt fin kvalitet från kontrakterade odlare som man jobbar med under flera år och som man litar på. Så att fördelen är ju att man kan liksom göra mycket vin, man har kapacitet att göra mycket vin och kan då köpa druvor. Och så sen har man ju så att säga sina domänfrukten då, som man vingårdaren äger själv, och då har man ju rätt att skriva domän. Så det är helt enkelt ett sätt för oss som konsument att förstå varifrån druvorna kommer. Exakt. Men sen är det ju också, eller hur Louise, någonting som är väldigt speciellt för Kristoff Cordier och hans vingårdar, är att det står väldigt ofta Vieille-Vigne på etiketten. Ja, precis. Och det som är roligt med Kristoff Cordier, det är ju att han har köpt upp många, så att säga, marker, eller köper druvor från marker som har väldigt gamla vinsockar. För Vieille-Vigne betyder ju gamla rankor. Exakt, och i det här fallet så är det ju väldigt gammalt. Det är ingenting som är reglerat att man får skriva Vieille-Vigne, utan det är liksom, betyder bara gamla rankor. Men det finns inte reglerat hur gamla de ska vara. Men i Kristoff Cordiers fall så är det väldigt, väldigt gamla rankor. I det här fallet är det ju 35 och i Pouilly-Fussé-fallet är det 80 år som är snittåldern, så det är ju otroligt gamla ranker. Och det är ju förknippat med kvalitet då, så att säga. Så ju, att man får, ju äldre en ranka blir, desto mindre frukt producerar den. Men desto mer kvalitativ frukt. Exakt. Och det tänker jag att vi kommer komma in lite på sen när vi jämför vinerna. Och sen har du också berättat för mig att han är perfektionist. Ja, men lite som jag ibland, så är han mycket för detaljerna. Och han pratar liksom mycket, när man träffar Kristoff Cordier så talar han inte nödvändigtvis till publiken, utan han talar rakt ut till de som lyssnar. Han är väldigt mycket för att prata om sin filosofi och hur han gör vinerna och så här. Ibland märker man att han liksom inte är med publiken, utan han är mer med liksom sina tankar i sin filosofi. Själv. Exakt, och det tycker jag är väldigt härligt med honom. Det gör han till en väldigt cool, härlig person. Men han har ju speciella uppbindningssystem som han använder sig av för att liksom täcka lövverket, ska täcka druvorna lite grann för att bibehålla försuren i klasarna. Han tänker mycket på liksom vad han jobbar, både biodynamiskt och ekologiskt, men han är inte certifierad. Men det här är ju en filosofi som han djupt tror på, att det ger bättre kvalitet i vinerna. Han tror på det till och med så mycket att han numera, från och med skörden 2018, faktiskt jobbar med hästar i vingårdarna. Inte på
alla de 30 hektaren utan 5 av 30 hektar. Så har han 6 stycken hästar som helt enkelt plogar upp marken. Jag frågade Kristoff vad tanken bakom det är och vad fördelen och nackdelen är. Och han menar på att fördelen är ju dels att jorden får, den blir inte så nedpressad utan den blir uppluckrad på ett liksom hållbart sätt. Han tycker också att det känns skönt att inte använda liksom mer bränsle än vad man behöver. Det går liksom i linje med hans biodynamiska och ekologiska filosofi. Men sen också att det blir en väldigt härlig arbetsmiljö för människorna på gården att faktiskt få jobba med de här fantastiska hästarna. Den enda nackdelen som han sa var att det är sketadyrt att ha hästar. Arbetsintensivt kanske också. Ja. Men för mig stilmässigt, om man ska prata liksom husstil för Kristoff Cordea, så tycker jag att alla hans viner, oberoende av årgång och oberoende av läge, så har de alltid en väldigt hög och krispig och fin syra, väldigt generös och yppig gul frukt och liksom en kropp som liksom... Ja, och det har ju att göra mycket med just hans filosofi. Han låter vinerna ligga lång tid på gästfällningen, vilket bidrar med rondör, textur och mycket koncentration. Och han använder också många olika fatstorlekar med rostningsgrad som de själv bestämmer och rostar på domänen. Det är ju väldigt ovanligt. Och det är ju väldigt mycket liksom i detalj, att man pratar om så här, det här är perfekta för det här vinet och liksom... Han är mycket, väldigt mycket in i detaljerna. Och så sen hur vidare liksom faten ska bli i balans med just frukten och den expressiva frukten som finns i vinerna. Så det är minst sagt en man som har öga för detaljer. Vi bad ju Kristoff att skicka en liten hälsning. Ja, men mycket riktigt. Han har ju spelat in en hälsning till vinklubben. Så den filmen ska vi kika på nu. Hello, I am Kristoff Cordier, the owner and the wine grower of Domaine Cordier. The estate is situated in Mâconnais in Burgundy, southern Burgundy. I manage a domain of nearly 30 hectares, and we have a producer of Pouilly-Fuissé, Saint-Véran, Viré-Clessé, and some Mâcon village, and Bourgogne Blanc as well, Bourgogne Blanc old vine. My farming is mainly organic and biodynamic, but for the moment we have no certification because we try to manage very well like this before asking for a certification. We spend a lot of time in the vineyards to work, and today we are in Bourgogne Blanc all vieille vigne vineyards. You can see this is a southern facing exposition, so this is a very warm, hot facing, and we have a very nice grape here, and we try to have a very short pruning. Like you can see under the short pruning we have a low yield, and we can make a very nice Bourgogne Blanc. And this vineyard is very close than to Pouilly-Fuissé, so it is just 5 minutes far than Pouilly-Fuissé. So I hope you will enjoy the Bourgogne Blanc Vieille Vigne you will taste today. Now we are in the village of Fuissé, in a vineyard where we produce Pouilly-Fuissé Vieille Vigne. Vieille Vigne means old vine. Here you can see just behind me the church of Fuissé and the village. To produce Vieille Vigne we use only the vineyards, the vine more than 60 to 80 years old. Here we have a plot of 80 years old, and this is with the very old vine that we can make the best wine because you have more concentration. The roots are very deep in the soil, and we have very low yield, of course, because this is old. And for this old vine, a lot of old vine, we use a thresholding system, so we don't cut the vineyards and we don't cut the terminal bud.
Like this, we can have a very good balance between the maturity and the acidity of the wine. So I hope you will enjoy this Pouilly-Fussé vieille vigne from this vieille vigne. Otroligt fint landskap och vackert med snön. Mm. Det är ju inte alltid det snöar i Bourgogne och man gillar ju snö, mm, eller hur? Det har varit ett speciellt år i år. På många sätt, mm, absolut. Extra kallt. Ja, du börjar hälla upp vinet. Exakt. Börja prova där hemma, för nu ska vi prata lite först inledningsvis. Jag tänkte skulle prata lite grann om det här med Bourgogne Blanc och den appellationen. För när det kommer till Bourgogne så handlar det ju ganska mycket om att tyda på vad det står på etiketten för att förstå vart druvorna kommer ifrån. Bourgogne Blanc, eller Bourgogne Chardonnay som många kallar det, det är den generiska appellationen som innebär att druvorna strikt sett kan komma vart som helst ifrån i Bourgogne. Man kan blanda druvor från en plätt här och en plätt här. Och eftersom, ja, då skriver man Bourgogne Blanc på etiketten helt enkelt. Det kan också vara så att druvorna kommer från ett och samma ställe, men man ändå väljer att nedklassificera det till Bourgogne Blanc för att reglerna är strikta, men inte lika strikta. Det kan också vara så att man har unga rankor som man inte vill ha med i sitt prestigevin, eller att årgången har varit särskilt bra eller kanske mindre bra, att man därmed behöver liksom se över vilka volymer man gör av vilket vin. Och jag personligen köper jättemycket Bourgogne Blanc för att jag tycker att här hittar man otroligt mycket value for money. Även om Conchorges de Vogüé, som är en annan av våra producenter, de gjorde under några år världens dyraste Bourgogne Blanc som kostade ett par tusen. Men det är en häftig stil. Och just det här vinet, vet jag Louise, kommer inte från hela Bourgogne. Nej, det kommer faktiskt från en specifik by som heter Linné. Mm. Och den majoriteten av druvorna i alla fall. Mm. Så det är ändå har en vad ska man säga, koncentrerad del av Bourgogne där man har plockat frukten. Mm. Och det har ju sina fördelar att prova just producentens Bourgogne Blanc instegsvin. För jag menar, det talar för ganska mycket vilken stil man får. På är de billigaste vinerna bra, då kan man ju tänka sig hur bra de bästa de bättre är. Exakt, det är helt riktigt. Och det står vin på etiketten. Exakt, det här är ju ett vin som där snittåldern på ranken är 30 år. Och det får ju anses vara väldigt högt då för en Bourgogne Blanc. Och när rankerna har en hög snittålder så får man ju såklart mindre frukt, men man får mer kvalitativ och koncentrerad frukt. Så det är också ett kvalitetstecken att kunna använda gamla ranker i på sitt enklaste vin. Exakt, ja. Och det är nästan genomgående för Cordiers alla viner, så står den vin oftast för att han använder så pass hög snittålder. Dels att han äger rankor med hög snittålder, men också att han då köper från andra med en hög snittålder. Hans grej helt enkelt. Helt riktigt. Och den här är gjort på då druvor som kommer från Lien. Och Christophe Cordier väljer ju ofta att låta sina viner ligga väldigt länge på gästfällningen. Så det här vinet har legat 12 månader på gamla ekfat på sin gästfällning. Och det känner man väldigt tydligt i vinet. Vi har ju börjat prova det, Anna. Mm. Det är liksom den här rundören, texturen på vinet som blir väldigt tydligt just från gamla ranker i kombination med just gästfällningen som den vinet ekfat har legat på. Mm. Och ekfat, mm, precis. Han har ju både gamla stora fodre och barriker. Men det här specifika fallet så är gamla stora ekfat som han har använt sig av. Sen så pressar han försiktigt och filtrerar försiktigt för att bevara vinets karaktär. Och det är också väldigt bra. För det är liksom på något sätt, man vill ju aldrig pressa eller filtrera för hårt så att säga, så att man tappar smak på vinet. Men det är också handskördade druvor och naturlig jäst. Och det är ju helt och hållet med i hans filosofi. Ja. Anna, du har ju börjat prova det här vinet. Jag har också igen avslutat glaset, kan jag säga. Det var så pass gott. Ja, jag är ju jäkligt förtjust i det. När jag provar ett vin som smakar så här, så vill jag nästan dela upp arombeskrivningen i dels primäraromer och sekundäraromer. Primäraromer är ju de aromerna som kommer från druvan själv, när man plockar från glasen. Och sekundäraromerna är de som kommer från själva vinmakningstekniken. Och jag tycker båda två typen av aromer är väldigt tydliga i det här vinet, men jag tycker också att de är väldigt välbalanserade. Men aromerna då från, alltså primäraromerna från druvan, har ju den här superkrispiga liksom citruskaraktäristiken. Jag vet inte om ni brukar
grilla citron på grillen på sommaren, det brukar jag göra, och då får man nästan en liksom sötman, fast det ändå är knastertort så att säga, och det finns liksom jättefina äppelaromer och en liksom gul fruktintensitet parat då med de här sekundära aromerna som kommer dels från gästhanteringen men också fathanteringen, och där tycker jag att väldigt tydliga liksom kryddiga toner, inte liksom vaniljkrydda utan snarare nejlika, sandelträd, liksom orientaliska söta kryddor. Det finns liksom en liten nötighet i vinet också, allting parat med krisp syra och liksom eftersmak. Ja, jag instämmer ju. Det är som att när man stoppar ner näsan i glaset så får man ju liksom en käftsmäll av just gul frukt. Men på ett liksom gul, härlig, mogen frukt. Men också, precis som du säger, den här orientaliska kryddan, den här faten som också slås. Alltså det var ett tag sedan jag provade det här vinet. Hur bort hur bra det är. Det är otroligt välgjort. Man känner ju, jag tror ju det har att göra med just så här kombinationen gamla ranker. Lång tid på gästfällningen och liksom kvaliteten på druvorna, och så sen den här att faten ligger liksom balanserat, tydligt. Precis, men balanserat inte, det ligger inte på varandra, det liksom kramas med varandra, alla de olika komponenterna. Exakt, precis. Jag håller helt med, och årgång 2018 är ju en varmare årgång. Det här är ju en årgång som där de flesta inte hade några som helst problem, utan det är en stor skörd, varm årgång, men då visar man ju också här tydligt på hur viktigt det är att liksom få den här fräschören, för det är framförallt en rödvinsårgång, men vitvinsårgång också, men just fräschör är ju viktigt, de varma årgångarna. Och det hittar man ju verkligen här. Knivskarpt, härlig syra. Riktigt värt sina pengar skulle jag säga. Och det här är ett vin som lagringsmässigt, alltså, och jösses, jag har 5 år om man vill. Jag tycker att det är så jäkla smarrigt som det är nu. Så att jag skulle nog liksom köpa en låda, så skulle jag dricka 3 år antagligen. Och sen spara de andra 2 flaskorna. Bara för att se vad som händer, för den klarar absolut lagring, men jag tycker ju att den är magisk i just det skick som den är nu. Vi kommer prata lite mat- och dryckkombination om båda vinerna tillsammans sen, för de är liksom kombinationsmässigt ihop med mat, så de är väldigt lika. Exakt. Ja, vad gott. Ja, riktigt bra. Och nu kommer vi in på Poificen, där det händer väldigt mycket grejer, Anna. Jag börjar hälla, så börjar du prata. Ja. Poificé är ju i Mâcon, eller Mâconnais, det är väl den mest kända regionen överhuvudtaget. Man gör vita viner här. Generellt i Mâcon så gör man mest vita viner, men i Poificé är det väl i princip bara vita viner. Det är också den region som har gett namn till Poivincel och Poilogé. Alltså de har lånat namn från det kända, ja, men exakt. Och det är en appellation som har funnits sedan 1936. Gränsdragningen gjordes redan 1922, så det är en relativt gammal region. Lite kuriosa just om själva Poificé är ju att det bildar som en naturlig amfiteater. Och jag tycker så här, efter provningen får ni jättegärna googla Poificé, för då kommer ni se karaktäristiskt klippblock som är jäkligt häftigt. Det påminner nästan om fören på en båt som bara 500 meter rakt upp och rakt ner. Och det sägs att marken under där alla rankor växer, det stämmer väl såklart inte, men det är en bra historia att den är så bördig, för att det var här som alla liksom stenålders, kromagnon, neandertalare, de jagade mammutar och andra så här urtidsdjur rätt ut för stupet för att liksom fånga dem, och att de här då skelettdelarna där skulle göra jorden särskilt gynnsam helt enkelt. Det stämmer ju såklart inte, men om man bortser då från vad som hände på urtiden, så hände det jäkligt spännande saker i Poificé nu i slutet av 2020. Nämligen så att 22 stycken appellationer, eller vad ska man säga, vingårdslägen i Poificé fick Premier Cru-status, och det här är första gången sedan 1943 i Bourgogne som vingårdslägen får den här liksom uppklassificeringen, och också första gången någonsin i Mâconnais. De hade inga Premier Cruer alls, och det här påverkar ju dels Codé som var glad nog att ha vingårdar i några av de här lägena, och också Domaine de Barreau som vi också jobbar med. Exakt, så båda får ju sina viner uppklassificerade, och innan man beslutar sig för att klassificera 22 vingårdar till Premier Cru-status, så var det ju internt kallades de ju Tête de Cru,
Men det är ju såklart en helt annan sak att få klassificeringen och kunna skriva ut det på flaskorna, och det har ju otroligt, som sagt, stor betydelse för Mâconnais som distrikt, välrenommé, för priserna och så vidare. Så hur gick det till när man gjorde den här? Ja, men det här är ett långt lobbyarbete, och det är ju kanske ingen slump att det här med att klassificeringarna ändras väldigt, väldigt sällan. Mm. Utan det är ju... Det tar tid. Tar tid, exakt. Och man började med det här arbetet redan i början på 2000-talet, men skickade då in ansökan till INAO, en organisation som helt enkelt bestämmer hur allt klassas, 2010. Och sen har det gått 10 år då innan man har jobbat intensivt för att bestämma vilka vingårdar är Premier Cru och vilka är det inte. Mm. Så det är ju ett långt arbete, slitsamt för alla inblandade producenter. Men nu är det äntligen färdigt, och vi kommer ju absolut kunna se prishöjningar från just de här vingårdarna. Välförtjänt. Exakt, och det man egentligen tog fasta vid var ju liksom renommé, vingårdarnas historiska betydelse, prissättning över tid och den geologiska, så att säga, uppbyggnaden. Liksom. Och så det är många faktorer som har spelat in för att just kunna avgöra vad är Premier Cru och vad är inte det. Mm. Men till slut var man överens. Ja. Men det här är än så länge ingen Premier Cru. Det är för skörden 2020 som de får sätta det på etiketten. Exakt. Men det vi däremot ser på etiketten är att det också står via vin. Exakt. Och i det här fallet så är det då ranker som är mellan 50 och 80 år gamla. Så att här kommer vi få en ännu större koncentration av frukt, fruktintensitet och komplexitet. Och Anna, du har ju börjat där, och när man stoppar ner näsan här så känner man ju verkligen så här: wow, vilken härlig doft, tydlig koncentrerad doft av härlig frukt. Det är liksom en växel till, så att säga. Exakt, och jag menar, vinmakningsmässigt så skiljer sig inte det så mycket. Det är såklart andra tidsaspekter, men vinet har det naturliga jäst. Mm. Vinet har legat på ekfat i 1,5 år på sin jästfällning. Så 6 månader längre än den här. Exakt, och man har större andel, man har en andel nya fat i det här, för när man känner här börjar fatintensiteten också öka. Det blir ännu kryddigare. Det blir mer tydliga fat och stor rundor. Och sen så har man då såklart filtrerat och pressat väldigt försiktigt, för man vill ju inte få med några liksom tanniner eller liknande från kärnor eller skälkar. Så försiktig pressning, naturlig jäst. Och resultatet är ju helt fantastiskt. Det här är återigen, jag är ju så kär. Ja, precis. Alltså, det är klart att det är ju en producent vi jobbar med, men det här är ju väldigt duktig producent i Bourgogne. Ja, och jag tycker att det intressanta blir att jämföra de här två sinsemellan. Det märks ju väldigt tydligt att de är stolta syskon. Men det här vinet, vin nummer 1, var lite fruktigare i texturen. Så är det lite mer av allt i vin nummer 2. Det är ännu mer fatigt, vilket är ju obviously för att den har legat länge på fat. Men det här är också druvor som verkligen klarar av att ligga längre på fat. Så fattonerna, det här liksom nejlika, sandelträd, nötigheten som jag pratar om, den är ju extremt välbalanserad, men det är mycket, mycket mer än det första vinet. Sen har man mineraliteten, man har citrustonerna, men det är liksom... Ja, men en växel till. Ja, exakt, och man slås ju av den här längden som är oändlig. Den liksom längden som bara minnar ut i just den här kryddiga, orientaliska kryddigheten och frukt. Med den här knivskarpa syran då, som är genomgående för Cordiers viner. Jag gillar att man får till balansen där. Det är ju inte alla som är både liksom det här krispiga och fylliga. Ibland tycker jag det bara är fylligt och ibland tycker jag det bara är krispigt. Men här tycker jag man får den här jättefina mixen av fylligt och krispigt. Med liksom faten som ligger över på ett balanserat sätt. Väldigt hantverksmässigt. Alltså, det är väldigt gott. Ja, och det man kan tillägga just om Cordier är att han är väldigt petig med faten. Han är en perfektionist ut i fingerspetsarna. Mm. Och de rostar sina egna fat på domänen, vilket inte alltid alla gör. Och han är också petig med så här, hur ska fathanteringen balanseras i de olika vinerna. Det är ju precis som vi brukar säga, när man gillar ju inte att det smakar planka, utan man vill att det ska vara i balans. Mm. Det ska vara frukt, yeah. Balanserat med fat. Och det är det jag tycker hans
hans skicklighet verkligen lyser igenom här, att han har fått till det så bra. Så det här är ju ett vin som man kan lagra ännu lite längre. Absolut, och man ska inte glömma att 2017 var ju då en svalare årgång än 2018. Och det blir självklart väldigt svårt att jämföra de här vinerna emellan och liksom prata om hur det är olika viner och olika liksom. Men årgången är liksom svalare och inte alls lika varm som 2018, men dock ett väldigt bra vitvinsår. De svalare åren brukar man ju kalla vitvinsår framförallt. Ja. Ja, det är häftigt. Och vi kommer ju få in 2018 snart, så vi får se till att spara någon flaska 17 och så får vi ha fest. Och och jämföra och se hur vi tycker att årgångarna skiljer sig åt. Men okej, vad skulle vi bjuda på den här festen då? Det är ju otroligt ibland får man till det. Men det är två väldigt matvänliga viner, och jag tycker det framförallt beror på syran när man matchar vin och mat. Man blir ju alltid glad när man har syra att jobba med. Men sen finns det också den här otroligt fina fruktintensiteten. Men faten får man ju inte glömma bort här, för fat även om vinet inte är bäskt, men man pratar ofta liksom fatbäska. Så man ska ju passa sig för mat som är alldeles för bäsk i sig, eller som har alldeles för mycket umami, eller som är alldeles för stark. För det kanske kommer locka fram lite bittrare toner i det här vinet. Så man kanske skippar den allra starkaste thai-maten när man kör takeaway. Och man kanske skippar liksom handskalade räkor. Alltså räkor går ju bra om man har en krämig liksom skagenröra eller någonting till. Man behöver tillföra krämighet för att liksom göra smakbryggan. Men liksom bort med det som inte är så bra till. Vi vill ju prata om det som är gott till. Ja, exakt. Jag tänker all form av fisk med någon form av sås som är krämig. Bourblanc eller vitvinsås. Vita liksom kraftfulla fiskar skulle man kunna. Marulk, torsk, röding skulle jag också kunna tänka mig. Och även moules som många gillar att käka den här tiden på året. Fisksoppa skulle vara otroligt gott. Då har man den här krämiga fisken, exakt, smakrika. Det här är viner som ändå skulle kunna matcha väldigt bra med elegant mat. Men jag tror att också den har ju kraft i sig. Så jag tror att den kan stå upp mot liksom också lite kraftfullare rätter. Och exakt, och jag tycker man kan ju unna sig att ha mycket smör i maten om man äter smör, för att alltså all form av, som du sa innan, beurre blanc, hollandaisesås, eller varför inte bara brynt smör som ju ändå är livets krydda, och så kanske man toppar med lite hackade hasselnötter för att lyfta fram nötigheten. Det blir ju supergott ihop med liksom kalv och kyckling, alltså kötträtter som inte är allt för kraftiga. Vill man jobba vegetariskt så är svamp och chardonnay, det är ju tack och godnatt, så gött det är liksom. Så man kan ju bara liksom ha en svamptoast till exempel, ja, supergott, eller svampsoppa, champignonsoppa. Ja, helt klart. Och själv så ska jag ikväll laga helt grillad kyckling med citron och lite urter på, som jag tror kan passa perfekt till de här. Så får vi se hur vi slåss med att det är någonting kvar om exakt, när vi är klara med det här. Men ostbrickan efteråt, och då tänker jag att man jobbar mycket hårdosta kanske framförallt, som typ comté eller kaltbars eller gruyère eller appenzeller eller något sånt där. Precis. Kommer ju också liksom smakrikt, fylligt, krämigt som... Så egentligen ska man satsa på goda grejer som fisk och krämiga detaljer med mycket smak, så kommer det bli helt bra. Och sinsemella, jag menar, det här är två ganska lika viner så att säga, så att man kan nog hälla upp båda två till de här rätterna som vi rekommenderar. Verkligen, men skulle man göra någon jämförelse så är det ju lite mer fat i den här, så då kan man ju liksom laborera utifrån. Förlåt, höger vänster, på IFC-en, precis, är lite mer fat i. Precis. Ja, 30 minuter, ja, kanske till och med lite mer. Det går ju fort. Alltså. Det går fort när man har roliga, goda viner. Och vi har ju också en god nyhet. Gud, jag är ju som Peter Harrison, jag får till de här övergångarna idag, Louise. Jag tänkte att du skulle få berätta lite om Cordier-lådan. Ja, absolut. Vi har ju på gång då en Cordier-låda som vi ska lansera i mars. Där man kan grotta ner sig otroligt mycket mer då i de olika appellationerna. Så vi har valt ut 6 stycken viner från Christophe Cordier, från 6 olika appellationer. Så man kan antingen välja en i taget eller dra upp alla 6 med ett gäng kompisar och sitta och jämföra och se hur skiljer sig de här olika appellationerna åt, som ligger så otroligt nära, om man säger, i
Så geografiskt? Geografiskt sett, men sen så långt ifrån ibland smakmässigt. Men ni är ju bland de första som får höra den här informationen, så tillvarata denna hemlighet och förvalta den väl. Ja, med tanke på intresset av Cordiers viner så är jag inte orolig att de kommer att skräpa på lagret. Exakt, pryda någons vinkällare eller hem snart. Mm. Så det ska bli otroligt kul att se. Mm. Och som vanligt så har vi ju, vart har vi vår lilla mössa, Louise? Vi tycker ju att det är roligt att köra lite utlottningar. Så dagens utlottning blir den här mycket fina mössan. Vi kommer låta ut 4 stycken, eller hur? Yes. Så för de av er som har Instagram så ses vi i stories där vi kommer, förutom att dra de här lyckliga vinnarna, även avslöja nästa provningstema. Ja. Och har man inte Instagram och är orolig för om man har vunnit eller inte, så kommer vi också mejla alla vinnare imorgon. Så hoppas vi att vi träffas på stan med mössan. Ja, jag har den. Tack så jättemycket för att ni har kollat och för att ni är med på våra online-provningar. För vi är superlyckliga över att det blir fler och fler som kikar på de här. Och vi kommer ju såklart fortsätta med det. Mm. Och så då får ni lära känna våra 2 nya medarbetare i framtiden här. Precis, precis. Så vi har väl hela vårens schema planerat, men vi släpper det som små tidiga julklappar, höll jag på att säga, eller sena julklappar med tidens gång. Jag har typ ingenting kvar för jag tyckte det här var så gott, men skål helt enkelt och tack för idag.